Hej och hjärtligt välkomna till Hungerspelaren 2020 med svenska kändisar. Årets deltagare är Distrikt 1, Benjamin Ingrosso och Pernilla Wahlgren. Distrikt 2, Anders Tegnell och Stefan Löfven. Distrikt 3, Carl den 16 Gustav och drottning Silvia. Distrikt 4, Arne Weise och Leif Loket Olsson. Distrikt 5, Carola och Sara Larsson. Distrikt 6, Clara Henry och Kejo. Distrikt 7, Dolph Lundgren och Frasse King. Distrikt 8, Stellan och Bill Skarsgård. Distrikt 9, Kevin Bang och Nattid. Distrikt 10, PewDiePie och Rumi. Distrikt 11, Emil Hansius och Gordon Devon. Och sist men inte min, distrikt 12 är Victor Luxell och Yasin. Ja, vi behöver inte dra ut på dem mer. Nu hör jag startkanonerna och nu drar det igång. Bing bong låter det. Nu står de då alltså redo här runt den här mittgrejen med saker. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja jävlar, de hör hornet ljuda. Och det första som händer är att Arne Weise tar en sköld som lutar sig mot det där mittenhuset. Mot mitten, men han är ju en smart gammal gubbe. Han är ju snabb. Han vet ju hur det här funkar, han vet ju att jag är inte den starkaste, jag är gammal och grå så jag behöver... Han är tydligen den snabbaste. Han är tydligen den snabbaste. han skaffar sig en sköld i alla fall. Ja. Stellan Skarsgård, Gordon Lovon och kungen arbetar tillsammans för att få så många förnödenheter som möjligt. Jävlar, vilken trio. Shit. Den trion hade jag faktiskt aldrig, jag hade aldrig räknat för den trion. Förresten, innan vi fortsätter, har du några förhandsfavoriter? Jag tror på Dolph Lundgren faktiskt. Han är rutinerad, han är stark, han är stor och han är smart. Okej. De fyra benen. Som man brukar säga då. Ja. Jag tror då på kungen, för han är smart, snabb, snygg och sexig, de fyra S:en. Ja. Det är ju ben mot S då helt enkelt. Pernilla Wahlgren blir då väldigt rädd när de ser att den här gruppen formar sig, så hon springer iväg. Det gör även Clara Henry. Ja, det kan jag relatera till. Jag hade nog gjort något liknande i den situationen. Loket bryter PewDiePies näsa för en korg med bröd. Oj, Loket, han vet hur det funkar. Han bara kör på. Drottning Silvia springer iväg från mittengrejet. Ja, och nattid eller vad fan säger man? Natttid tror jag. Natttid? Jag vet inte. Nej, natttid kan man inte. Hon kan inte äta natttid. Nattid hittar en full påse med explosionsmedel. Oj, krut. Nu blir det... Det är farligt. Nu blir det hus i helvete, nu ska de spränga hela galoppen. Victor Luxell finner också en massa med krut. Oh, han de kan bli en dödlig duo och mörda skiten av andra. Sara Larsson blir ju såklart rädd och springer iväg. Ja, men det är helt rimligt återigen. Stefan Löfven, han hittar sig en väska och... drar sig baklänges helt enkelt, sticker därifrån. Han drar sig baklänges. Står där och bara... Dolph Lundgren tar ihop så mycket mat som han kan, det är smart. Det är smart, mat behöver man för att överleva. Ja. Och Emil Hansius springer även han också iväg från mitten saken. Här har vi en till sånggruppsduo, höll jag på att säga. Men trio. Det är inte sant. Ikejo en... Nej, jag kom på det. Det var inte duo heller. Nej. Det var väldigt intressant. Benjamin Ingrosso, Kejo och Carola jobbar tillsammans för att få ihop så mycket grejer som möjligt här då i början. Förnödenheter, allmänna saker. Jävlar, oj, Anders Tegnell tar en svärd. Han vill ju inte komma så nära och slåss liksom. Han vill ju kunna sticka med svärdet 2 meter. Ja, men det är ju han som vet vad han överlever. Så det är också han som vet vad han mördar. Det går ju lite hand i hand. Anders Tegnell är definitivt en underdog tror jag. Han är en underdog. Han kan mycket tror jag. Kan en overdog då. Du menar att han är en som kan överraska? Han kan sannoliken överraska. Frasse King hittar en sak full med vatten. Ja. Vad fan är en canteen? Alltså det är väl quarantin. Alltså en vattenflaska helt enkelt. Jaha, ja. Okej, okay, Kevin Bang stannar där i mittenhuset för att ha resurser. Oj, det känns ytterst farligt, ytterst riskfyllt. Rumi springer över, han är också väl som Yasin iväg från mittensaken. Ja, och Bill Skarsgård tar ett första hjälpen-kit och sen springer han också iväg. Bra, bra att ha. Ja, då har vi det... Allra första minuterna avklarade helt enkelt. Ja, vad har du att säga efter det? Har vi några favoriter? De med sprängämnen? Jag gillade definitivt deras chanser. Vilka var det nu? Victor Luxell och Nattid som hittade massa sprängämnen. Det känns ju
Om de lyckas få något bra med det så kan det ju definitivt bli spännande. Det kan spännande. Det hända. Ja, jag tror även på Anders Tegnell och hans svärd. Ja, det känns väldigt, väldigt rimligt. Anders Tegnell gör sig illa på vassa, vad heter det? Taggar. Taggar, så heter det, när han plockar bär. PewDiePie och Kevin Bang splittar på sig för att leta efter resurser. De har tydligen varit ett lag här då. Oj, de har tydligen, det var en spännande. Otippad duo, ja. Skulle jag vilja påstå. Spännande. Clara Henry får vatten från en okänd sponsor. Ja. Det är ju antagligen folk som har sett henne i Robinson och tror rejält på henne. Ja. Hon tog ju så långt där, så hon behöver väl ta sig långt här i hungerspelen också. Den här okända sponsorn, vem tror du det kan vara? Det är Bonacqua, tror jag. Är det Bonacqua? Det är nog Bonacqua, tror jag. Det är de. Eller Loka. Ja, vi är svenska. Ja. Filip, vi har vårt första offer. Stellan Skarsgård blöder till döds på grund av, ja, massa olika skador helt enkelt. Ja. Vem har fått de här skadorna av? Är det själv han har råkat Cut for Bieber? Nära sig något. Kan vara så. Tråkigt, rest in peace. En kort sekund för Stellan Skarsgård. Okej, Loket letar efter vattenkällor. Ja, det är smart. Det är bra. Det är bra med vatten. Det behöver man. Mm. Och Bill Skarsgård, nu när hans fader har gått bort så får han medical supplies från en okänd sponsor. Det är väldigt konstigt att... Var det inte Bill Skarsgård som tog ett första hjälpen-kit? Ja, det är sant. Och sen räddade han inte sin pappa. Och sen fick han ännu mer. Tror du det är Apotek Hjärtat som skickade detta? Det kan ju vara så. Jag tänkte så var det så här att de var bredvid varandra. Båda hade skurit sig och så sa Stellan, använd allt på dig min son. Så var du det. Ska få leva. Men då är det ju nästan en slap in the face att få medical supplies efter hans farsas död då. Ja. Kungen, han vill. Han jagar efter andra deltagare. Jag ser det, han har håret fladdrar när han springer efter dem. Helt vild han. Helt sanslös. Emil Hansius ser rök på distans och men väljer att inte investigera. Det är smart. Det är smart. Jävlar, här har vi en stor pakt. Yasin, Keo, Benjamin Ingrosso, Sara Larsson och drottningen jagar efter andra spelare, deltagare helt enkelt. Ja. Victor Luxell, han stukar foten helt enkelt när han springer från Rumi. Och Pernilla Wagen letar efter ved. Frasse King, han är också på jakt. Shit. Efter andra deltagare. Han är blodtörstig. Stefan Löfven hjälper Gordon Duan med sina sår. Oj. Dolph Lundgren går till attack mot Carola. Corona. Corona. Dolph Lundgren går till attack mot Carola. Men hon lyckas ta sig undan. Det var väldigt bra gjort av Carola. Ja. Dolph Lundgren är ju fruktansvärt farlig. Han har ju väldigt stora armar liksom. Så ett slag är ju... Han är ju sannolikt rutinerad också. Det är han. Nattid skadar sig själv. Arne Weiss, han hittar en grotta. Det kan vara bra kanske att gömma sig där. Det kan sannolikt vara bra att kunna ha en grotta att gömma sig. Ett kanonskott kan höras i himlens valv. Ja, det är helt enkelt första dagen som har gått nu då. Uh-huh. Och det är bara Stellan Skarsgård som är borta av sår som vi inte riktigt vet hur han fick faktiskt. Men ja, det var ju förvånansvärt lugnt första dagen på posten. Ja, det brukar vara väldigt många fler som... Vi får se ifall vi kan trappa upp senare kanske. Ja, jag tror det. Vi fortsätter helt enkelt. Oj, här har vi. Oj. PewDiePie och Sara Larsson berättar historier om sig själva för varandra. Det här är ju första natten då. Oj, har PewDiePie här... Vad tror du Marsha tycker om detta? Kungen får en liten yxa från en okänd sponsor. Oj. Nu blir han farlig. Tänk, kungen springer runt med en yxa. Oj, Loket. Loket övertalar Stefan Löfven att... mysa med honom. Det kan jag förstå att det var nog inte så svårt. Nej, Loket var inte svårt att övertala folk att göra nej, det. Nej, och Loket hade för mig för jag ville mysa med honom. Hade inte sagt nej. Nej, det hade jag sagt ja. Man kan inte säga nej till Loket. Pernilla Wahlgren besegrar Bill Skarsgård i en fight. Men låter honom överleva. Oj, det var ju snällt. Det var konstigt. Men det var kanske hennes modersinstinkt då. Hon, ja. Att låta Bill överleva. Kan vara så. Ja, sin Benjamin Ingrosso och natttid. Nattskit. Nattskit. Sjunger glada sånger tillsammans. Vad vackert. Vad mysigt man hade. Ja. Även, jävlar. Även Gordon Devon och Keio berättar historier om varandra till. Ja, men vad mysigt. Det är många som blir kompisar här i början. Inte så mycket dödande. Det är konstigt. Rumi låter Anders Tegnell komma in i hans skydd. Oj, har han sån stort då så de kan hålla det här avståndet? Anders Tegnell måste ju tänka på avstånd. Arne Weiss och Emil Hansius springer in i varandra men bestämmer sig för att ha fred så länge natten varar. Carola startar en eld. Det är snyggt gjort av henne. Alltså, det är inte så smart, men det var... Att hon lyckas med det är bra, det är ju jävligt starkt.
Clara Henry låter Kevin Bang komma in i sitt skydd också. I hennes skydd, det var snällt. Snällt. Ja. Dolph Lundgren och Fraskin likaså berättar även de berättelser om varandra till varandra. Drottningen tar hand om sina sår medan Victor liksom somnar för att han är så oerhört trött. Ja. Det känns rimligt att sova på natten. Ja, det Eller det kanske inte är så rimligt när det är hungerspel. Nej. Ingen dog under natten. Unge spelar en dag två. Carola stöcker foten när hon springer iväg från Bill Skarsgård. Gordon Duvon står och fiskar. Ja, det är bra sätt att få mat. Det kan man, ja. Men fiske, det känns att det är svårt. Ja, det är svårt. Man måste stå länge då. Anders Tegnell. Så snäll som han är. Hjälper han Pernilla Wagner att ta hand om hennes sår. Ja, då måste han ju gå närmare 2 meter dock. Man kanske har pinnar på avstånd så står han och sysslar. Det kan vara så faktiskt. Rumi hör att Dolph Lundgren... Och Stefan Levén står och pratar lite längre bort. Keio hittar även hon en grotta. Tror du det är samma grotta här som oj, de, Arne Weiss hittar? De går tillbaka. Oj, de kanske möter henne. Kungen skadar sig själv. Nej, kungen är en nybörjad tabben. Du ska veta bättre än den där kungen. Man har ju inte råd att skada sig själv. Nej, det är bättre att skada andra. Ja. Det är, nej. Skada är det. Livsrelation. du har inte råd att skada dig själv. Bättre att skada andra. Natten försöker sova sig igenom dagen. För att ja, då kanske var uppe på natten. Tid istället. Ja. Och Benjamin Ingrosso, han gör en slangbella. Det kan vara farligt. Jag förstår mig aldrig riktigt på det. Det känns som att det är mycket lämpligare att kasta. Ja. Det tar en hand och det känns att du kan få mer kraft. Jävlar. Victor Lexell slicear Arne Weise med ett svärd. Men Arne Weise verkar överleva här, eller vad fan tror du? Nej, om man blir slicead med ett svärd så då dör man. Eller? Men dog han? Det står inte att han dog. Vi får se. Jag tippar på att Arne Weise dog. Ja. Jag skulle aldrig tippa på att den lille söte unge Victor Lexell dör. Där den gamla skrangliga benrusklet Arne Weise. Men om han dör så gör vi den korta sekunden senare. Yep. Drottningen klättrar upp på högre marker. Det kan vara smart. Och PewDiePie, även han skadar sig själv. Ja. Dumt. Emil Hansius har lite hemlängtan så han sitter och tänker på sitt hem. Klar. Och Frasse King hör att Sara Larsson och Yasin står och pratar lite längre. Kanske någon liten musikkollab de pratar om då. Loket fiskar med vad fan heter det på svenska? En treudd, just det, så heter Loket fiskar med en treudd, det är ju det coolt. Det är ju coolare än Gordon the One som stod och fiskade med ett fiskespö. Ja. Clara Henry kamouflerar sig själv i några buskar. Ja. Kevin Bang, han blir också skär sig på taggar när han ska på locka bär, precis som Anders Tegnell gjorde tidigare. Det var lite klantigt skulle jag vilja påstå faktiskt. Ja, Arne Weiss och Doug, som vi misstänkte, när han blir slicead av ett svärd så brukar man då... Victor Lexell, det betyder också att Victor Lexell var den första som mördade någon i detta hungerspel. Det trodde inte jag. Det trodde inte jag heller. Han känns otippad som den första mördaren. Han sjunger att han är svag. En tyst sekund för Arne Weise. Då går vi vidare. Ja. Andra natten, det går fortfarande ganska långsamt. Ja. Jag vill att de ska trappa upp konflikterna. Kom igen nu för fan. Keio försöker starta en eld men misslyckas. Ajajaj, aj. Det kan vara bra och dåligt. Det var ju dåligt att de misslyckades men... Kanske bra. Bra att de misslyckades. Ja, röken och elden syns ju. Ja. Victor Lexell tar hand om sina sår. Ja, som man kanske då fick när han slog stämme Arne Weise. Så kan det vara. Bill Skarsgård försöker starta en eld också, men han lyckas inte. Jag tycker de här deltagarna är riktigt dåliga. De förra deltagarna var ju sannolikt bättre. Ja. De hade ju inte lika många tabbar. Några drunkna, men det var ju fåtal. Men det här var ju bättre. Var det inte Carl Dema som drunkna? Nej, det var ju Stolte som halkade på ett bananskal. Men sen händer något väldigt spännande här. Anis Don Demina är klar. Han halkar på ett bananskal och ramlar ner i en frusen sjö och drunknar. Anis Don Demina är borta. Så var det. Just det, så var det. Rumi tar hand om Gordon the One's sår. Det är för mycket kompisar. De måste komma nu. Carola får en treudd från en sponsor. Det är såna... Nej, yxa. Från sponsor. Nej. Hon får en yxa också från Sirius Scoutkår. Det är bra, ja. Vi måste ha mer slagsmål. Loket och Emil Hansius springer in i den men bestämmer sig för att hålla fred under natten. Nej, mörda honom med din treudd, Loket. Det är bara en som får överleva och representera Sverige i hungerspels-VM. Ja, det här kommer bli en trilogi då. Förra videon så var det ju, spoiler om ni inte har sett den, annars går kolla på den nu. Men då var det Lukas Simonsson som vann. Nu behöver vi utse den andra deltagaren från Sverige som sen ska spela i VM i hungerspelen. Ja. Precis. Ja. PewDiePie ligger och kollar upp mot natthimlen. Dolph Lundgren tappar bort sig. Och Pernilla Wagren, som den sångerskan hon är, försöker sjunga ett självtjänst. Det känns som en fruktansvärt dålig idé.
Det känns jobbigt att sjunga och somna samtidigt. Kevin Bang, han är lite bättre. Han somnar helt enkelt. Ja, det är mycket bättre. Sara Larsson får explosiva sprängmedel från, ja, en okänd sponsor. Jag tror det är Alfred Nobel som är... Det är nog Nobel som är i farten här. Nu är det massa som har sprängmedel här. Anders Tegnell förstör nattids grejer när hon sover. Oj, oj. Men varför sover hon nu på natten? Och sover ju på dagen också. Oj, hon är riktigt lam. Hon är jävligt trött. Benjamin Ingrosso och Stefan Löfven kramar varandra för värme. De så här handlar upp mot varandra. Ja. Kungen, Frasse King, Clara Henry och drottningen sitter och berättar spökhistorier för varandra. Ja, då har kungen och drottningen hittat tillbaka till varandra här. Och ja, ser vi då att det är en dubbeldejt kanske, Frasse King och Clara Henry. Ja, ooh. Yasin går till söms. Ja, det var ju bra. Ingen dog natt två. Jag tycker det är riktigt dåligt. Dålig stil. Carola går runt och utforskar. Dag tre. Oh! Dolph Lundgren försöker få Victor Leksell att inte döda honom. Men Victor Leksell lyssnar inte. Du läste fel. Dolph Lundgren Dolph Lundgren vill dö och försöker få Victor Leksell att mörda honom. Men Victor Leksell vägrar och håller då Dolph Lundgren levande. Han tänker, en gammal gubbe räcker, Dolph Lundgren, du får ta livet. Alltså det här är... Och alltså, världens sämsta deltagare. Jag har sett att Dolph Lundgren har sagt, if he dies, he dies, I don't care, liksom. Så att jag tror det var så här, okej, kom och döda mig då, Så kan det ha varit. Victor Leksell bara, fuck no, sprang därifrån. Så kan det ha varit. Han tänkte, anna vad jag tar, men Dolph Lundgren har en chans mot. Nej. Och kungen går och jagar. Det är han bra på. Clara Henry, Sara Larsson, Anders Tegnell och Emil Hansius. Raidar Bill Skarsgårds kamp medan han är ute och jagar för att ta hans loot. Han har ju massa medical supplies, så det är ju bra. Ja. Benjamin Grosso puttar ner Stefan Löfven för en klippa. Oj! Oj. De slåss med knivar och så kommer Benjamin Grosso. Oj! Och Stefan Löfven mot statsministern. Oj. Shit! Det var kanske inte gillar Socialdemokraterna, Benjamin. Du, jag tippar på att han dog där. Jag tippar också på det. Då är det tredje gamla gubben på rån. Ja, det är de unga tar verkligen över detta ungespelet. En kort sekund för Stefan Löfven. PewDiePie spränger en stor sprängladdning som dödar Pernilla Wagen och Leif Loket Olsson. PewDiePie! Alltså, han är helt galen, han sätter lite TNT, en redstone-fackla på. Och springer han. Bam! Pernilla Wahlgren och Loket. Gamlingar. Alltså, de unga visar vad skåpet ska stå. Alltså. Erfarenhet betyder ingenting i hungerspelen. Gordon Devon övermannar Yasin och dödar honom. Nu är det svärt, nu börjar det på riktigt. Nu. En död. Två död, sen tredje döden, då smäller det. Då, folk inser att de kan inte stanna vänner för evigt. Nej, och de vill ta sig ut därifrån, de vill bara få fart på hela skiten. Frasse King börjar jaga Kevin Bang som stukar foten när han springer iväg. Men lyckas ta sig iväg då. Och Rumi, Nattid och drottningen ute och jagar efter andra deltagare. Har drottningen då lämnat kungen? De var ju en duo nu i natt. Ja. Kejo gör ett träspjut. Farligt, smart av henne. Ja. Nu var det fyra som dog på en dag. Rest in peace, Stefan Löfven, Pernilla Wahlgren, Loket och Yasin. Vi tar en tyst sekund för de här fyra. Ska vi se alla status också? Ja, nu får vi se lite vem som har kills. Då är det alltså PewDiePie som grupp i ledningen här med två kills. Kanske ny favorit. Ny favorit, om man kan använda han är ganska vältränad nu till igen. Och Benjamin Ingrosso, Victor Leksell och Gordon Duan har alla varsin kill. Ja, jag tänkte att Arne Weisse, han lever fortfarande va? Nej, han dog ju. Han dog, så då är hela distrikt 4 borta. Ja, oj! Det är första distriktet är helt ute i matchen. Hela distrikt 4 är borta. Mm. Distrikt 3, distrikt 5, distrikt 6, distrikt 9, distrikt 10, distrikt 11. Är de enda distrikt som fortfarande är enda. Det är de distrikt som fortfarande är hela som är kvar. Jag tror ju på distrikt 7, alltså Dolph Lundgren och Frasse King. Ja, vilka var det jag säger? Jag tror ju på kungen och drottning Silvia eller PewDiePie och Rumi. Ja, de tror jag också på. Jag tror 7, 10 just nu. 3, 10 satsar jag på. 3 i näten. Oj. Klara Henry övertalar kungen att gosa med henne. Oj, vad visig kungen. Man har ju hört tidigare att han är en player. Han är ju en riktig kung alltså. Visste inte att han skulle göra det när drottningen var instängd i en mördararena med honom. Även det då det... Men han vet ju att det inte finns några riktiga konsekvenser eftersom bara en av dem kan överleva ändå. Vi går vidare fort. Bill Skarsgård somnar. Frasse King nynnar lite. Och sen! Nu jävlar! Dra mig baklänges för nu händer något sinnessjukt. Kevin Bang!
spränger en bomb, bang låter det, och han dödar Carola, Benjamin Ingrosso, Sara Larsson och Victor Leksell. Hela musikbranschen bara ut åt helvete, alla dör. Jävlar. Kevin, bang, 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 jävlar. Oj, oj, oj. Fyra kills i en, fyra flugor bara en sådär. Smäll. Jävlar, en smäll. Nu går han rakt upp i ledningen, fyra kills på en gång där. Natty och Rumi berättar historier om sig själva för varandra här. Dolph Lundgren förstör Gordon Wons förnödenheter medan han sover. Jag har aldrig riktigt förstått den här taktiken att bara förstöra grejerna. Varför inte, om de ligger och sover, varför inte döda dem? Då dödar man dem och sen så tar man förnödenheterna istället för att förstöra dem. Kejo, Emil Hansius och Anders Tegnell börjar slåss. Men Emil Hansius springer iväg medan Kejo dödar Anders Tegnell. En samling! Tegnell! Det var ju min förhandsfavorit. Eller min underdog var det, som blev en overdog. Men det lyckades inte, han lyckades inte helt enkelt. Kejo är lite för stark för... Det kanske var med det nya träspjutet. Och då var det ju ändå ett smart val av Emil Hansius som springer iväg. För han insåg att Kejo med hennes träspjut är för svårt. Herregud, Anders Tegnell, en till gamling som är borta. Oj! Drottning Silvia är den första gamlingen som står upp för sig själv. Och hon dödar favoriten PewDiePie med ett svärd. Oj. Herre, den här natten var sannolikt händelsefull. Jag tror att hon hörde rykten om det där med kungen och Clara Henry. Och hon blev så arg så hon bara gick på ett killing spree och bara oj, vilken natt. Nu är det då dag 4. Här hör drottningen hör att Clara Henry och kungen pratar längre bort när de ligger och gosar där. Hon är så svartfrygg nu. Hon är sannolikt svartfrygg. Rumi försöker fiska med en treudd. Emil Hansius förgiftar Gordon Duvons mat, vilket dödar honom. Gordon Duvon är borta också. Nu, alltså det händer nu, mycket nu. Alltså. Det är bara rulla på. Emil Hansius, han är smart. Gå inte in i några fighter. Här, man ser, han har sprungit iväg varje gång. Men han går på de här smarta taktikerna att liksom förgifta maten och sånt. Sannoliken smart. Nattid hittar en bäck. Bill Skarsgård får medical supplies från en okänd sponsor. Men det här var ju faktiskt bra, för nu var det någon som hade förstört hans förnödenheter tidigare. Så nu är det bra att han får tillbaka lite. Kejo skadar Frasse King och lämnar honom för att dö. Det där är ju ännu mer brutalt än att stycka någon, att bara skada någon så att de får förblöda. Kejo är ond. Hennes träsprut har tagit henne till nya höjder. Frasse King ligger då här döendes. Det finns bara en person, Bill Skarsgård, som kan rädda Frasse King just nu. Om han inte gör något den här dagen så kommer han sannolikt dö. Kevin Bang letar efter ved. Och Dolph Lundgren skadar sig själv. Nu får vi se här en liten sammanfattning av det som händer. Nu, de som har dött här natt 3 och dag 4 är... 8 stycken. Carola från distrikt 5. Benjamin Ingrosso, distrikt 1. Sara Larsson, distrikt 5. Victor Leksell, distrikt 12. Anders Chanel, distrikt 2. PewDiePie, distrikt 10. Gordon Duan, distrikt 11. Och Frasse King, distrikt 7. Herregud, det var ju hela distrikt 5 dog på en natt där med Carola och Sara Larsson. Nu får vi se på alla status här. Nu är det ju mycket som hänt. Distrikt 1 är borta. Distrikt 2 är borta. Distrikt 4 är borta. Distrikt 5 är borta. Och distrikt 12 är borta. Herregud. Enda distrikten som är hela är då distrikt 3 med kungen och drottningen. Distrikt 6 med Clara Henry och Kejo. Distrikt 9 med Kevin Bang och Natttid. Det är de enda hela distrikten. Och med mest kills nu är då Kevin Bang efter sin extremt stora bomb som bara slaktade hela musikindustrin. Så nu har han 4 kills. Ja. Och PewDiePie innan han dog, han får 2 kills så han är fortfarande 2. Men att vara 2 hjälper ju ingenting när man är död. Nej, vi får se ifall Rumi kan hämnas honom och kanske time det här. Natt 4, helt enkelt. Oj! Kejo tvingar Emil Hansius att döda drottningen eller Bill Skarsgård. Han väljer drottningen. Oj, drottningen är borta, en till gamling. Gamlingarna var ryker. Kungen är typ enda gamlingen kvar. Kejo är ju psykopat. Hennes träspjut var ju ett sannolikt smart val. Det har fungerat väldigt bra för henne. Var det Kejo som dödade Frasse King eller var det Clara Henry? Hon dödade någon, vet jag. Hon har ju 2 killsen, tror jag. Ja. Jo, nej. Jo, det var hon som fick Frasse King att förblöda. Ja. Hon lämnar Frasse King för att förblöda. Mm. Hon tvingar Emil Hansius att döda antingen drottningen eller Bill Skarsgård som hon då har fångat på något sätt, verkar det som. Och han väljer då drottningen. Det är brutalt. Jo, jag förstår det. Drottningen kanske är lite lättare än Bill Skarsgård. Ja, Dolph Lundgren, kungen och Natttid sover i skift. Det är bra. Men smart. Snart så måste man sluta hålla pakter så att det blir så få kvar. Clara Henry somnar. Rumi försöker att starta en eld men lyckas inte. Oj! Nej, men Kevin Bang! Han som var etta. Kevin Bang förblöder av sina sår.
Ja, kan det vara så att han sprängde bomben lite innan han riktigt han springer undan och också skadar sig själv i bomben och nu får han betala priset för det? Så kan det nog sannolikt ha varit. En stor favorit till, för vad försvinner bara sådär? Bara sådär? Nu är det inte speciellt många kvar faktiskt. Nej. Nu är det dags för en feast här. Det betyder ju då att vi som väldigt snälla spelledare har lagt ut saker vid det här mittenhuset då som de här deltagarna behöver. Förnödenheter. Ja, förnödenheter helt enkelt. Mm. Och då får man ju välja själv då om man vill gå dit och hämta det här och riskera att träffa på någon annan. Ja. Eller att man inte får sina förnödenheter och gömmer sig. Natte då och Dolph Lundgren, jag tror inte de väljer att gå dit utan de samarbetar och hämta förnödenheter från andra ställen istället. Och kungen väljer att inte gå till feasten. Han har klarat sig bra hittills, så jag tror inte han behöver gå till feasten ändå. Oj, Rumi är galen. Han skadar Bill Skarsgård och lämnar honom för att dö. Oj, oj, oj. Nu är det inte många kvar. Det var den sista Skarsgård som försvann där. Kejo väljer att inte gå till feasten heller. Hittills är det ingen som har gått till feasten. Emil Hansius förstör Clara Henrys... Memoirs. Memoirs, vad betyder det nu? Memoarer. Men vad är memoar? Emil Hansius förstör Clara Henrys memoarer. Det kan ju vara så att hon, precis som Katniss, fick med sig en sån liten... Du vet, sån här liten knappnål. Ja, sig så kan ju... Eller kanske hon kanske hade en bild på sin mamma eller någonting. Ja, men så kan det ju sannolikt vara. Nu är det inte många kvar, jag vill se en sammanfattningssvart. Ja, dag 5 är det nu då. Så feasten var i början på dag 5 då. Ja. Emil Hansius får färsk food från en okänd sponsor. Oj, sponsorer färsk så här. Färsk food. Färsk mat får mat från en okänd sponsor. Och det är ju, alltså sponsorer är väldigt viktiga så här långt i matchen. Ja, vilka tror du det är? Kan det vara Fodora som kommer? Det kommer en sån kille med en sån ryggsäck. Ja, Fodora kör en riktig reklamkampanj. Det måste vara Fodora. Det kommer en kille med en ryggsäck så cyklande sin. Så är det nog sannoliken. Oj! Dolph Lundgren kastar en kniv in i Chaos huvud. Det var ju det vi sa. Alltså, Dolph Lundgren, han kan överraska. Dolph Lundgren vill visa att gammal fortfarande är äldst. Vet du vad som är roligt, Fille? Det är att båda de två, de enda två gamla som överlevt är våra två separata förhållsfavoriter. Din förhållsfavorit är Dolph Lundgren som precis stickar sönder Chaos med en kniv. Och kungen var ju då min förhållsfavorit. Ja. Han blir lite rädd och springer iväg från Rumi nu. Men han är fortfarande kvar i matchen i alla fall. Ja. Natti frågar ifall hon verkligen är helt klar i huvudet. Klar i bollen. Och Clara Henry blir... vad säger hon längtar hem. Längtar hem. Nu får vi en sammanfattning här. Natten och dagen här. Mm. Så har drottningen distrikt 3 dött. Kevin Bang distrikt 9 förblödde. Bill Skarsgård distrikt 8 är också borta. Och Kay från distrikt 6 dog. Hon fick en kniv i skallen. Det fick hon. Kungen är kvar. Clara Henry är kvar. Dolph Lundgren är kvar. Natti är kvar. Rumi är kvar. Emil Hansen är kvar. Det är bara 6 utav 24 deltagare kvar. Vi är i topp 25% just nu. Ja. 6 spelare kvar. Vi är utav de här. Jag sa ju kungen från början. Du sa Dolph Lundgren från början. Vilken utöver de två tror du vi har störst chans just nu? Emil Hansius har visat att han är smart och väljer rätt fighter. Mm. Så jag tror han kan bli farlig här mot slutet faktiskt. Så kan jag faktiskt vilja ta dem här. Han har hört smarta valen så länge. Jag tror även lite på Clara Henry. Hon har ju, hon har inte haft någon kill, men hon har legat lågt och hon har ju sin erfarenhet från Robinson. Ja. Det kan ju sannolikt hjälpa. Även Natti där, hon vilar ju väldigt mycket i början kanske för att helt enkelt inte vara trött nu på slutet när det gäller att kunna ju köra hjärnet nu. Ja. Hon har helt enkelt väntat och låtit de andra döda varandra. Man behöver ju egentligen bara en kill. Och det är sista killen då. Ja, och för det... att vinna. Det behövs inte 4 kills här då som Kevin Bang. Om man ändå ska gå dö sen. Det spelar ingen roll. Nej, det spelar ju sannolikt ingen roll. Okej, nu top 6. Bara 6 spelare kvar. Nu närmar vi oss sannolikt slutet. Natt 5. Clara Henry tvingar Emil Hansius att döda kungen. Eller Dolph Lundgren. Han väljer Dolph Lundgren. Aj. Dolph Lundgren är borta och nu är det bara kungen utav gamlingarna kvar. Oj. Så utan, men det var det ju våra två förut kvar. De hade ju egentligen inget val utan de kom ju typ lika långt. Det var inte deras egna val. Nej. Men det var Emil Hansius igen. Så nu fick han en, fast nu var det ju Clara Henry som bemästrade Emil Hansius. Ja, han blev helt enkelt bara överumplad av de här tjejerna som tvingar honom att gå och döda. Ja, och Nattrid kan träffa ett träd för att vila. Ja, Rumi vaknar av att han har en mardröm. Det kan vi förstå att man har. Det, jag tror man får gå i djup terapi efter det här. Dag 6 börjar nu då. Kungen, han får en yxa av en okänd sponsor. Vilka tror du det kan vara? Sihoskallkorgen. Emil Hansius hittade en flod. Kan det vara samma som Nattid hittade tidigare i matchen? Kan vara så. Clara Henry attackerar Rumi, men han lyckas ta sig undan.
Och nej, Nattid lyckas inte samla ihop mat och hon dör från hunger. Nu är det bara 4 spelare kvar. Nu är det väldigt jämnt här. Aj. Dolph Lundgren från distrikt 7, han dog av Emil Hansius. Och Nattid från distrikt 9, hon dog av hunger. Så nu är det bara 4 spelare kvar. Nu ska vi se här då. Det är helt enkelt kungen, Clara Henry, Rumi och Emil Hansius som är kvar. Och utav dessa så är det Emil Hansius som har flest kills. Utav de här är det faktiskt bara hälften av dem som ens har några kills. Emil Hansius har 3, Rumi sitter på 1 och Clara Henry och Carl den 16 Gustav har ju inga alls. Dock så är det ju Clara Henry. Hon har ingen kill själv, men hon har ju tvingat Emil Hansius till att mörda. Ja, så man kan ju nästan säga att hon har en del i alla fall den killen. En assist. En assist har den ju sannoliken. Nu tror jag ändå på kungen. Alltså, han är ju ändå kung. Han är ju ändå kung. Han är ju ändå kung. Storfavoriterna tycker jag har, förutom kungen då, har försvunnit. Jag tror vi säger så här. Kungen, Clara Henry har störst chans. Sen har vi Emil Hansius lite längre ner. Och sen så Rumi ett snäpp längre ner. Men det är inte så stor skillnad på det. Jag skulle säga att det är ganska öppet spelfält just nu. Sannoliken ett öppet spelfält. Men mitt hjärta säger kungen ändå. Ja. Natt 6. Emil Hansius, Rumi och kungen diskuterar spelet och vad som kanske händer på morgonen. Oj, så de har en liten grabbsnack. Det är 4 spelare kvar och det är 3 av dem som går ihop till en trio och är ett lag och är gemensamma. Oj. Och alla grabbarna mot tjejerna. Clara Henry, hon blir så rädd när hon ser det här så hon försöker fly från arenan, men då dör hon istället. Så Clara Henry, hon blir rädd för grabbgänget och flyr, och nu det var sista kvinnan som föll och nu har vi bara Emil Hansius, Rumi och kungen kvar. Nu måste ju de vända sig mot varandra där. Det var precis det du diskuterat, men nu kanske de la in så här. Det var mind games hela natten bara, var det säkert. Nu väljer de då att dela upp sig här. De är ju snälla mot varandra ändå. De inser att det är bara vi 3 kvar. Vi delar upp oss. Ja, vi ger oss andra en fair chance till ett riktigt slagsmål slutet. Så nu är det bara förberedd i oss. Så kungen, han går och fiskar. Emil Hansius bygger ett skydd. Och Rumi, ja, han plockar blommor. Det är lite olika tankegångar här. Och som jag nämnde innan så var ju Rumi längst ner utan att jag trodde kunde vinna. Även fast det var öppet fält. Och ja, han visar lite varför här just nu. Ja, jag skulle säga att kungen gör det smartaste valet. Han försöker få mat. Det är så man får in energi i kroppen. Rumi gör inget som hjälper honom överhuvudtaget. Och Emil Hansius slösar krafter på att bygga ett skydd. Ja. Krafter som man kan ha kvar i armar och ben för att springa eller slåss senare. Jag har sannoliken ett dåligt val från både Emil Hansius och Rumi. Kungen är, ja, smartast. Topp 3 kvar. Spännande. Jag tror det här kan vara sista. Det här är nog sista dagen. Natt 7, det är länge. Det är en vecka de har varit inne i arenan nu. Ja. Rumi, han får medical supplies från en okänd sponsor. Det är bra. Då kan han laga hela alla sina sår här innan den sista dödsduellen. Och Emil Hansius har mardrömmar, förståeligt. Och kungen tittar upp mot stjärnhimlen. Ja, de förbereder sig här då inför sista mentalt inför sista dagen. Dag 8, Rumi bygger ett skydd. Kungen letar efter ved och Emil Hansius, oj. Det är lite olika prioriteringar igen då. Rumi bygger ett skydd, kungen letar efter ved och Emil Hansius sitter och funderar över hur friska i skallen han egentligen är. Ja, de kör verkligen avvaktande här nu, grabbarna. Ingen vågar ta initiativ. Nej, de väntar på rätt läge helt enkelt. Oj! Vi har hållit på i en vecka nu, vi får se på det här jävla spelet. Ja, vi skickar ut massa sådana här riktigt farliga trackerjackers som är stora hundar typ. Nej, är det inte det som de? Nej. Vi skickar ut trackerjackers som är en farlig geting kan så man säga. Så var det. Och Rumi överlever, kungen överlever, men Emil Hansius blir stucken till döds. Stucken till döds blir han. Så nu har vi kungen och Rumi kvar. Ja. Nu är det Rumi med en kill mot Carl den 16 Gustav. Som inte har dött en enda person. Vi får se hur det går. Vi får se. Nu kan jag sannolikt tro att det är sista natten och dagen här. Ruben. Han har gjort det. Kungen dödar Rumi. Oj, oj, oj. Kungen tar och plockar hem segern i Hungerspelen 2020 för svenska kändisar. Och får nu representera Sverige. Det är väl inte mer än att det är kungen tillsammans med Lucas Simonsson som kommer representera Sverige i Hunger Games VM. Kungen som är vår kung och Lucas Simonsson som är kung över, ja, oss ungdomar. Ja. Det här är ju inte mer än rätt. Kungen under natt 8 dagar dödar Rumi. För att jag snor hans supplies. Ja. Då var det jag sa. Från första början så är kungen var min förhandsfavorit. Och nu går han och vinner hela skiten. Du sa det direkt. Och kungen, han bevisar ju det här min teori då. Man behöver bara, eller min teori. Min poäng då. Att man behöver bara en kill för att vinna. Han plockar hem sista. Han märker att det är bara en kvar.
Ja, fan väl bra den killen. Så ja, han visar att svårare än så är det helt enkelt inte. Nej. En varm applåd för kungen. Representerar, alltså han och Lukas Lundsson kommer definitivt representera vårt land bra. Det tror jag verkligen alltså. Topp tre kan vi gå igenom helt enkelt då igen. Kungen, Rumi och Emil Hansius då. Ja, topp tre. Det var det. Kungen och Lukas Simonsson kommer representera Sverige i hungerspelen VM. Tack så jättemycket för att ni kollade på detta och tumma upp ifall ni gillar det. Ja. Kolla på nästa video och prenumerera ifall ni tittar på roligt. Ja, prenumerera även så ni inte missar när VM då sätter igång här om, ja, en framtid. Obestämd framtid. Obestämd framtid. Men det var allt för oss. Ha det fint. Hejdå! Ja. Kungen.